Här kommer vi presentera tvåfotsteknik där det baseras på att ha en god bollkontroll för spelaren. Vi jobbar med båda fötterna, jobbar med höger fot, vänster fot, jobbar med insidor, utsidor. Ni bestämmer helt själva. Ni är jätteduktiga på det här momentet. Syftet med tvåfotstekniken är att vi ska ha kontroll på bollen. Lära oss ha kontroll på bollen med båda fötterna. Titta ner och våga titta upp lite. Fotboll ska vara kul och utvecklande. Man ska lära sig samtidigt som det. Man ska ha kontroll på bollen. Jag lånar Melkers boll. Jag driver mot dig. Jag har kontroll på min boll. Jag sparkar ut dig. Jag har fortfarande kontroll på min boll och jag får kvar. Ha så kul. Kör! Här driver vi bollen fritt. Vändningarna vi gör vi bara med insidor. Använder både höger insida, vänster insida. Vi använder båda fötterna. Det är allt ju vi gör. Ju större du jobbar, ju mer kommer jag gå på det. Bra! Mycket bra! 1, 2, 3! Bra!